Nej, jag ser det som att då får jag nog stänga ner halva mitt liv i alla fall och anpassa mig väldigt mycket om det här skulle slå igenom. Dingsbilden som påverkar arbetstidslagen och EU-direktiven som är ingen ny direktiv, en gammal direktiv som kommer att tillämpas nu på ett väldigt strängt sätt på grund av domstolsmakten är ett problem för oss. Det har varit en domstolsbeslut där en person tyckte att det var svårt med att jobba 24 timmar pass. Så de vill begränsa det till 13 timmars arbetspass och sen ska man ha dingsvila. Och det gör att för oss som har personlig assistans är förödande. Det skulle vara väldigt svårt att få assistans att gå ihop. Det är många assistenter som väljer att jobba som assistenter för att de tycker att det finns en fördel att kunna jobba långa pass och sen jobba färre dagar och kunna ha längre tid ledigt. Man kan ha en lång tid att nedvärvningen och koppla av och vill etc. Och så det är mycket. Ja, man undrar hur det ska bli till slut. Man kan väl säga att EU-direktivet eller EUs arbetstidsdirektiv har några år på nacken. Och det direktivet är ju inte så tydligt, men direktivet är tydligt i att varje EU-land har ju möjlighet att göra avvikelser. Det vill säga teckna kollektivavtal där man har möjligheter att reglera arbetstidsfrågan. Det som gör det lite mer komplicerat när vi pratar om dygnsvila, det är att det regelverk som EU-direktivet har måste man läsa parallellt med den EU-praxis som finns. Det vill säga när EU-domstolen i olika domar har förtydligat direktivet så måste man ta hänsyn till de här domarna och domsluten. Och när vi då tolkar EU-direktivet och EU-praxis, de här domarna, då kan ju vi få vägledning i tolkningen av EU-direktivet. Och då möjligheter till att göra olika typer av undantag när det gäller arbetstid och framförallt de här dispenserna som man pratar om i olika typer av verksamhet. Och inom personlig assistans så blir det ju lite mer komplicerat än så, därför att vi i Sverige har ju också en LSS-lagstiftning. Och den LSS-lagstiftningen som vi har i Sverige finns egentligen ingen motsvarighet i andra EU-länder. Vi har till viss del LSS-bedriven verksamhet i Finland, det är på gång i Norge. Men i andra EU-länder så finns inte något motsvarande. Men vår tolkning från Främjas sida, det är att det finns möjligheter att göra olika typer av dispenser, men då måste man utgå ifrån individens behov av personlig assistans. Och det är där vi nu diskuterar med Kommunal, vad är det för typer av möjligheter till dispens man kan göra i kollektivavtal där man även tar hänsyn till individens behov utifrån LSS-lagstiftningen. Ja, nu har jag ju i princip dygnet runt assistans och då har jag som idag Erika och hon kommer nu jobba från lördag på förmiddagen och fram till måndag förmiddag och då ska jag göra en väldig massa saker. Jag ska på en 70-årskalas och jag ska förbereda en resa upp till Jämtland som går iväg på tisdag morgon. Och jag ska ha ett fönsterbyte hemma när jag är borta i det huset jag har. Och massa olika saker som jag ska flytta på. Och om jag då mitt i allt det där ska klippa av en assistans när det har gått 11 timmar. Och man är på något helt fel ställe. Så blir det ju väldigt ryckigt. När man har assistans så 11 timmar går jättefort och allting tar ju så lång tid när man är rörelsehindrad. Bara
om jag ska gå och lägga mig till exempel så tar det nästan en och en halv timme innan jag har kommit ifrån soffan eller stolen och badat och fixat med fötter och tår och hår och allting och till jag är i sängen. Sånt som kanske tar 20 minuter för någon annan, även om man har assistans. Och det är ju också en psykologisk faktor i det hela, i och med att jag vill ju också att mina assistenter ska känna sig nöjda med tillvaron och att de ändå ska kunna ha en dräglig tillvaro vad gäller inkomst och så vidare. Att det ska vara också en miljö och en arbetssituation som de trivs med. För jag menar, om det blir sådana här korta pass och det blir mycket resor för dem, så blir det ju en stressfaktor för dem också. Vi blir obekväma båda två, så att det känns jätteviktigt att vi kan planera längre pass, så att säga. Sen så finns det ju då också vissa schemaläggningar när jag vet vad jag ska göra, att man kan ha kortare pass också, visst. Men om man inte har möjlighet till att, och också när man ska resa iväg långt då till Jämtland till exempel, där jag har ett gammalt torp efter mina morföräldrar, där behöver jag ha någon med mig en hel vecka minst. Och då ska jag då i sådana fall ha två assistenter med, och vad ska jag, den andra assistenten göra då emellan, så att säga. Det blir väldigt obekvämt. Så det skulle påverka mig väldigt, väldigt mycket om den här direktivet slår igenom. Jag har varit väldigt orolig därför att jag har ett speciellt sätt att bara jobba. Jag bor i Härnösand, men jag jobbar i Farsta i Stockholm. Och det betyder att jag reser till Stockholm 2 veckor per månad och är hemma 2 veckor och jobbar på distans. Och när jag reser, då tar jag med mig en assistent. Och den person jobbar 3 eller 4 nätter. Jag har inte jour, jag har beredskap. Så det blir ändå, det har jag förstått, inte beräknat som aktiv tid. Så det blir lite annorlunda med hur länge de kommer kunna jobba. Men jag är orolig beroende på hur det blir med detta. För sen åker de hem och då kommer nästa personen. Så kommer jag kunna fortsätta så där. Annars det kommer att öka, och för andra personer som även skulle ha jour, då ökar det resekostnaden. Man måste ha oftare personer som byter tjänst. Eller kommer jag måste hitta assistenter här i Stockholm? Hur funkar det? När man är på fest till exempel, att det plötsligt ska man ha ett assistentbyte i det. Men det låter kanske som lyxfrågor, men det är ju ändå mitt liv. Och meningen med personlig assistans är ju att vi ska kunna leva våra liv som alla andra. Jag vet inte om EU-direktivet har så att säga missat yrkesgruppen personlig assistans, att den blir så väldigt sårbar med en sån här lagstiftning. Det är viktigt med domstolen, men ibland är det väldigt svårt när man tar vissa beslut som blir så snäva. Jag låtsas som att det här inte kommer att hända. Jag kan inte ta in det överhuvudtaget. Det blir väldigt, väldigt svårt. Schema frihet! Schema frihet! Schema frihet!